Ho, ho, ho! Det är dagen för dagen. I Norge ser man till lilla julafton. Här ser man dagen för doppare dagen. Det är dags för ny övning. Den näst sista övningen här på den fysiska julkalendern. Så här ska vi ta oss och ställa oss i den här positionen. Armarna utåt sidan. Vi trycker upp axlarna. Raka ben. Och så lyfter vi oss upp. Ganska brett på armarna. Sen på den här positionen så ska vi klappa över. Klappa hela tiden och hålla upp bröstet. Hela tiden upp i rumpan. Börjar det bli jobbigt så böjer vi lite med benen men ändå håller upp. Stark jobb. Som vanligt 30, 40, 50 eller 60 sekunder. Kör gånger 5. Imorgon ses vi. Då har jag en stor överraskning när det gäller sista dagen. Vi ses imorgon. Ho, ho, ho.